Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Tips och Tricks som sagt var. Idag tänkte jag titta lite närmare på repgrimman och det här långa repet. Som ni ser så är det ett ganska långt rep och man vet inte alltid vad man ska göra utav det här repet. Man får det i huvudet, man kan få det runt benen, man kan fastna med det i armen. Så jag ska visa lite grann hur ni kan hantera ett så här långt rep. Förslagsvis börja med ett som är lite kortare så att ni får lite mer rutin på det. För det har också att göra med att man kommer ur sin komfortzon när man lär sig någonting nytt. Man känner sig fumlig, man känner sig dum och man känner bara att nej, och så vill man ge upp. Men gör inte det. Det är helt normalt att man är så att man känner så. Och innan det är så att man kan bli duktig på någonting så är man klumpig. Och så småningom kan man förfina. Och till slut så ser det ut att gå som en dans. Och det kommer att göra för er också. Det är vi helt övertygade om. Så var inte rädda och ge inte upp. Nu kör vi igång! Nu ska vi se hur en repgrimma fungerar. Och som ni ser så är den ganska så tunn den här som jag har. Och den är ganska så stabil. Lite stelare. Inte så jättesladdrig. Och det är bra nämligen just på grund av att då når man fram. För hästen har väldigt mycket känslokanaler i ansiktet. Men jag ska visa er hur man knyter den här på ett bra sätt. Hur man sätter på den. Och att det inte är konstigt alls överhuvudtaget. När du tar av en repgrimma kan vi börja med. Så knyter du upp den. Och för att hästen inte nu ska kuta iväg det första den gör när den precis har börjat med det här. Då gör ni som så att ta hästens huvud till er. Och sen så tar ni av repgrimman. När ni sen sätter på den, som sagt va. Så gör vi som så att vi tar av den. Och sen så tar vi hästens huvud till oss. Nu står hans kompis där borta. Nu vill han dit istället. Och sätta på repgrimman. Så har ni den här uppe. Ni drar upp den. Rättar till den här under. När ni sen ska göra den här öglan så gör ni så. Runt och upp. Då ska vi se det här långa repet som ni ser att jag har här. Som han till och med nästan står på just nu. Jo, det är nämligen så här. Börja gärna med ett som är lite kortare. Och sen så arbetar ni upp till den här längden. Och det bästa är egentligen de korta till att börja med. Precis som jag sa förut. Vi börjar kanske lite klumpigt, vi kommer få repet på oss. Men det gör ingenting, det är helt normalt. Men det jag ska visa nu, just på grund av att det här är inte farligt att ha repet på marken. Skulle han nu springa iväg, då har jag tid att låta repet löpa genom mina fingrar. Och på så sätt också säga till honom att utan att han får panik. För som vi vet, hästar är ju klaustrofobiker, panikoholiker i olika grad beroende på vad som har hänt dem i livet. Och det vill vi försöka minska ner så att de kan bli lugna, trevliga partners, eller hur? Och som ni ser så står ju han på det här repet just nu. Men då gör jag bara som sagt att då ber jag honom. Bentley, kan du backa lite? Jajamän, det kunde han. Och sen så är han borta från repet. Felet med det här nu, eller det tokiga som skulle kunna bli med det här repet nu, det är om det är så att jag har det så här. För att det händer lätt att man då tar och gör så. Vad händer då om hästen skulle springa iväg, tror ni? Och sen så fastnar jag. Fastnar jag så här, då kan det hända en allvarlig olycka. Och som jag alltid säger, säkerhet först. Därför kastar jag ut repet istället och låter det ligga på marken. Här kan inte jag fastna. Skulle Bentley få det runt benet så gör inte det någonting. Därför, det vi håller på att lära våra hästar med det som jag håller på med. Så lär vi hästarna att inte vara rädda för tryck.
att det inte är farligt med tryck. Att de inte behöver gå emot tryck. Och det kommer vi också kunna märka sen längre fram i den här serien. Med bland annat ridningen, skänkelvikningar. De behöver inte gå emot tryck, det är inte farligt. Istället för att pressa sig emot trycket. Så det var lite om repgrimman och om repet. Och repet då, som sagt var. Om det nu skulle vara så att det hamnar runt hans ben. Det här skulle kunna bli jättetokigt på en häst som inte är van, naturligtvis. Men det är det vi håller på att öva på, inte sant? Då behöver jag bara ta tag här. Och sen, med tanke på att Bentley är van och han går inte emot tryck på något sätt, så ser inte han det som något stort problem. Han blir inte rädd. Och öva på sådana situationer där hästar kan bli rädda, det är jättebra. Men tänk på hur ni övar på det. Därför att man måste göra approach och retreat, det vill säga vi går framåt. Men sen går vi också bakåt för att hästarna ska lära sig. För tryck som vi ger på hästen, det motiverar. Men det är när vi tar bort det som det lär någonting. Och för att fortsätta när det kommer till utrustning, vad vi har den här pinnen till, det ska jag visa er. Den här kan du använda på många olika sätt. Dels att använda till att lyfta benen på hästen. Du kan använda den som en halsring på hästen. Många saker kan den användas till. Och när den sitter på sticken på det här viset, så används den på många olika sätt, som sagt. För hästarna, de har långa kroppar. Vi har höga kroppar. Men med den här, hjälpet av den här så kan vi parera, vi kan visa och vi kan nå dem på alla sätt. Så att de förstår. Istället för med en piska. Det är svårt med en piska att visa. För att då har den piskan redan böjt sig ner där ute. Eller till exempel be att en häst ska flytta på sig av lite tryck. Det vill säga, om jag ber Bentley flytta här nu. En vanlig dressyrspö, det hade böjts redan från början. Utan problem. Men, som sagt då, den används till många olika saker. Vi kommer att använda den i vänskapsleken, i piggsvinsleken, i cirkelleken och på många olika sätt. Det var allt som vi hade angående tips och tricks och lite grann hur det här med rep och repgrimma fungerar. Men om det är så att ni har några undringar, några funderingar, skriv dem här nedanför till mig. Så ska jag svara på dem bäst jag kan. Eller göra ett nytt klipp om det här är någonting som är otydligt på något sätt. Och glöm inte att prenumerera på kanalen så ni ser när nästa tips kommer upp. Ha det bra allihopa! Hej då!